har gått så fort det här. Först så berättade åklagaren om Kim Walls utsatta situation nere i ubåten. Han bad rätten tänka sig in i hennes situation nere i en klaustrofobisk ubåt, fastspänd, och att det någon gång då går upp för henne att hon inte kommer komma ut ur ubåten levande. Kort efter det började han referera till tidigare mordfall i Danmark där mördaren har dömts till livstidsfängelse, för att jämföra och på så sätt motivera varför han tycker att Peter Madsen också ska ha livstidsfängelse. Och det här var väldigt, väldigt detaljerat beskrivet, flera olika mordfall. Och mitt i allt det här så ramlar en person i rätten ihop och svimmar, ramlar in bakom ett bord så att vi inte kan se personen i fråga. Men det blir ju förstås kaos. Jättemånga springer fram till den här personen. Det kommer vakter med första hjälpen-kit och vad som ser ut som en hjärtstartare. Dessutom tillkallades en ambulans som var på plats väldigt snabbt. Detta i sin tur leder till att alla åhörare i salen får ledas ut. I medhörningssalen för journalister så stängs skärmarna av där vi kunnat följa rättegången. Och Peter Madsen leds också ut ur salen. Och dessutom så berättade en kollega till mig från TV4 att Peter Madsen innan han leddes ut började gråta och tog sig för ansiktet och blev väldigt illa berörd av det som hände. Men han leddes alltså ganska snabbt ut ur salen av poliser och fängelsevakter. Och sen så fick ingen komma in i salen och se vad som pågick där inne. Men för bara en minut sen så kom beskedet från landsrätten att förhandlingarna ställs in. Det blir alltså ingen mer förhandling idag och därför heller ingen dom idag.